Det blir dags att presentera en komiker. Han driver Sveriges hårdaste stand-up-klubb, Raw. Han är Hammarby Sjöstads egen Torsten Flink. Jag pratar om Mårten Andersson! Hallå, hallå. Mår ni bra? Fan vad trevligt. Jag måste berätta lite om mig själv. Jag heter alltså Mårten Andersson. Kommer från Hammarby Sjöstad. En Stockholmsförort. Och jag kan säga lite om det ändå. Jag är den enda som inte är gravid i hela Hammarby Sjöstad. Helt otroligt. Jag är då den enda singen i Hammarby Sjöstad. Och nu har det har varit lite fester kan man säga. Och det har gått så långt nu tydligen tycker grannarna då, så att de måste klaga. Så nu fick jag ett hotbrev häromdagen där det stod att nu får det vara slut på svinerierna på balkong 6. Vi grannar är trötta på att plocka fimpar, flaskor och grillbestick och glas och bla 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 bla. Men sen kommer det roliga. Då har de alltså skrivit så här. Vi grannar tycker faktiskt inte att det är speciellt kul att ha någon som står och brölar 4 gånger i veckan. Och jag vet inte hur ni definierar ordet bröla. Men för mig är det lite så här neandertalarbeteende. Och då menar mina grannar att jag kommer ut på balkongen så här. Vad är det för någonting? Helt sjukt, man får inte ha roligt. Man får inte ha roligt. Vadå, som att jag ska sitta och bröla? Vadå bröla? Vad är det? Men nej, men du, då brölar jag. Jag är brölaren där. Men då menar de på, tänk så här, bostadsrättsföreningsmöte. Du sitter där och så kollar, sitter de och så bara, jaha, då ska vi se. 14, punkt 15, övriga frågor. Någon som har något? Ja, du där nere. Det är du på sexan, va? Ja, vad mer? Jo, jag älskar att kolla på rally. Det är bland det bästa jag vet. Inte för att det är kul med rally, men det är så jävla roligt att höra hur olika engelska vi människor pratar. Och det blir aldrig tydligare än i intervjuerna efteråt. När de står och intervjuar föraren och är så här: okej, Petter Solberg from Norway. Any reactions on today's race? Yes. Vi har du Gudrun. But I said to my co-driver att vi måste driva lite faster if we should make it tomorrow. Ni akkurat. Okej. Over here we got Sebastian Loeb from France. Sebastian, what can you say about today's race? Yes. What can you say? Race good today? Race good? Good. But I'm not part of the toilet. I'm not part of the problem. The car. Problem the car. Och de pratar ändå bra engelska jämfört med finnarna. För när man hör finnarna snacka engelska, då börjar man undra hur fan Nokia blev världsledande. Okej, Tommy Mäkinen, Finland, what can you say about the race today? Yes, probably. Probably we could make better run, but today we have problem alcoholic. And yes, man undrar hur lär de sig engelska? Kommer de in i skolan när de är liksom småbarn och så står lärarinnan där. Hello everybody! My name is Tola. I'm your teacher in English. Jag har ju en egen klubb som heter Raw. Som jag startade där för att jag tycker det behövs. Det är dags för svensk stand-up att våga bli lite farligare, lite hårdare. En av de grejerna jag pratar om, en av de sakerna som fick mig att starta den här klubben var
en grej, en trend som jag har märkt. Och det är så här, jag var på bio och så ser jag, jag såg Sagan om ringen. Och folk, alltså fullt med folk i publiken var utklädda till dem i filmen. Det var så här fullt med alfer och hobber och det var typ tre Gandalf med så här stora hattar. Så man bara, men perfekt, kanon, nu ser jag ju jättebra. Jag tänker, okej, vad blir nästa grej? Vad blir nästa trend? Är det så att, ja men då går man på Spindelmannen. Ja då sitter alla i så här Spindelmannen-dräkter och kastar nät. Och man bara, ah, ha, ha, ha. Eller så går man på Stålmannen. Ja då är hela biosalongen full med folk som sitter i rullstol med sugrör så här bara. Ja, ni ser era jävla mesar! Då tänker ni så här, ja men det här, man kan inte skämta om honom för att han är lam och död. Jo, det kan man. Faktiskt. Det är det som är det finurliga. Men så jag var ändå lite så här, okej, publiken buar som nu då. Men det, så frågade då, det finns ju en CP-skadad komiker, han Sean Atzi. Som... Nej, men Jesper Odelberg heter han. Han sitter ju i rullstol. Och då frågar jag det. Så jag bara, men alltså, Jesper, tycker du att det är för mycket det här skämtet? Kan man skämta om någon som sitter i rullstol och så här? Minns exakt vad han sa. Jag bara, kanon, då kör jag på det. Men jag skulle väl tycka det var så roligt om man fick se en sån film med Stålmannen istället. Här är han, Stålmannen som sitter i rullstol med kappan och så typ två stora S på fälgarna. Så bara här borta har en brud som bara, Superman, Superman, help me, I'm on fire! Back to the next tour, but the retro playtime now.